Rolig grej lite. Jaha. Jag somnar. Va? Nu blir det fel. Ja, nu blir det fel. Nu blir det fel. Det här var inte bra. Ska jag verkligen vara inne nu? Vi ska in nu. Står det i manus? Ja, det står i manus. Kan vi ta en raincheck på 2 minuter? Ja, men... Okej, nu. Nu är jag med. Tar du över nu? Jag tar över nu. Bra. Varför står du här för? Nej, jag ska ta på en fika. Är du oro? Jaha. Okay. Ja, jag är lite orolig. Ja, förstår. Men jag fixar det. Mina damer och herrar, var det bra? Ja! Hörrni, det är så här. Vi ska testa en liten grej, okej? Okay? Så jag säger så här. Okej, det är bara danskarna här som rör sig. Är det norsken? Det är liksom Nordenläktaren här borta. Okej, vi kan allihopa, vi kan inte låta dem vinna, eller hur? Ja, det är bra. Okej. Hörrni, mina damer och herrar, det är så här. Vi avskyr smygreklam. Ja. Men, vi gillar direktreklam. Ja. Så här kommer en liten blänkare. Ladies and gentlemen, this summer in a little city in a little island, a just a group play its show. In a small ruin called St. Clemens Ruin, they played every day at 1300 hours. And they played for you if you came. Welcome. Ah, thank you. Vad är det på med? Jag behöver hjälp. Håll i den här. Det går igen. Okej. Vi andra som faktiskt kan klä på oss våra kläder innan vi går ut på scenen eller planen. Vi tänkte nämligen som så här. Vi ska ha en tävling. Ja! Okej, vi försöker igen. Mina damer och herrar, vi ska ha en tävling. Ja! Tävling som helst! En gycklartävling! Då ska Lars börja, eller hur? Vad ska du tävla i? Stockkastning! Då behöver du en stock! En riktig sån stock! Alex! Du kan vara stock! Ja! Ja, vadå? Du är träskallig! Ja. Så! För 3 poäng, mina damer och herrar! Vi lyfter våra händer i skyn och vi säger... Elsa, vad vill du tävla i då? Curling. Ja. Okej. Kajsa ska tävla i curling. Förlåt, Elsa, det är Kajsa. Hon har sprungit bort, ja, just det. Elsa ska tävla i curling. Elsa har mycket erfarenhet av sånt. Så, nu, mina damer och herrar, ska vi tävla? Då behöver du en sten, eller hur, Elsa? Du har siktat inne på Alex där. Alex ska få sten. Varför då? Ja, men du är stendum, eller hur? Så. Elsa, ta Alex. Ja, visst. Okej. Men de är här. Vad händer det skinn? Och vi kör. Och kanske kan ta iväg Alex. I en riktigt bra kast. Och nej, det var riktigt segt. Och nu kommer den här plötsligt igång. Och Kajsa sopar. Elsa sopar. Sopar. Elsa, Kajsa inte. Elsa flyttar in. Och där. Suveränt bra kast. Det är 3 poäng. 3 poäng. Du leder, Elsa. Du leder. Ja, det är bra. Alex, det är din tur att tävla nu. Vad vill du tävla i? Ja! Vad ska du tävla i? Jag ska tävla. Alex, går det bra? Går det bra? Vad vill du tävla i? Häck! Du tävlar häck? Ja, häck! Häck! Ja, det är häck. Vadå? Du tävlar häck? Hur tävlar man i häck? Ah! Nu förstår jag. Okej! En häck! Come
En häck, två häck. Det där med plural i skolan, det lär vi oss lite senare. Nu med de här så ska Alex tävla i häck och häck. Här kommer Alex. Han tar sig fram och första häcken. Och han saxar den första häcken. Oj, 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 vilken fin saxning. Här kommer han mot andra häcken. Och han... Och nej, han river andra häcken. Det här är inte bra alltså. Hur ska det här gå i den här tävlingen? Alex tar sig fram mot tredje häcken. Här kommer han. Han gör sig redo för den sista och avgörande poängen. Och häcken. Och han... Vilken bra häcklösning! Och vi har ju självklart en fantastisk vinnare. En gycklare som är så fantastiskt bra. Och duktig. Och stilig. Och luktar gott. Och skärmig. Och vältalig. Och det är ju självklart det är jag. Det är jag som vinner, Janne. Nu, hörni, ni... Hämta slangen! Slangen? Vadå? Nej, stopp och belägg. Slang, vadå? Det är vattenbrist på Gotland. Är det vatten från fastlandet? Det måste vara en lång slang, du. Det här är inte en lång slang. Hur tänkte du nu, då? Va? Mina damer och herrar, gyckla gruppen närarna!